Orkning, korsning, korsning! Eh, ni har säkerligen haft eh, webbkurser och eh, där har det sagts att tabeller är jättedumt. Och det kan må hända vara sant. Tabeller och eh, kolumner är inga bra sätt att layouta webbsidor på. Det gjorde man för jättelänge sedan när jag var ung och inte hade ont i ryggen. Eh, nu för tiden så Gäller samma sak. Vi ska inte layouta webbsidor med hjälp av tabeller. Men däremot så ska vi absolut inte glömma av att tabeller finns. Och tabeller kan användas till jättemånga bra grejer. Jag tänkte vi ska ta och snacka lite grann om just tabeller och kolumner. Börja med ett litet exempel. Har ni läst eller håller ni på att läsa? Tabeller är fantastiska. Tabeller ger hjärnan så mycket hjälp i att strukturera upp saker och ting. Vi har så mycket lättare att skanna information om informationen är i tabellformat. När det gäller webb så använder man inte tabeller för att layouta webbsidor. Men för att strukturera information på så är faktiskt tabeller riktigt, riktigt bra. Är det någon som kan rakt upp och ner säga att ni har fattat öppettiderna för det här stället? Vi layoutar om det här lite grann ifrån den här klumpen. Till den där klumpen. Vi har samma information, inga skillnader i information. Det enda vi har gjort är att skrivit det här i form av tabell istället. Så nu har vi samma typ av information men vi använder tabeller för att visualisera informationen istället. Genom att snabbt kika på den här listan så kan man ganska lätt se när öppettiderna på lördagar egentligen är måste jag väl hålla med om. I och för sig att just öppettiderna är lite märkligt utformade. Om de nu öppnar nio varenda dag, varför inte även på lördag? liksom? <hör> varför stänger de 17 ibland och 18 ibland? Ja, det finns ju en del saker såklart att uh, fundera på, på dessa öppettider. Men i alla fall på det här sättet så kan vi då använda tabeller för att göra layouten så mycket smidigare. Det blir så mycket lättare för oss som besöker att skanna av informationen när den är just i tabellformat. Tabeller är omkring oss hela tiden. Och vart vi än tittar så ser vi information lagrad i form av just tabeller. Tittar i Office till exempel. Var vi än tittar i Office så har vi information strukturerad i form av tabeller. Här ser vi för övrigt tabellen som jag har för att göra tabellen på föregående sida. Lite, lite metatabell blir det av det hela tycker jag. men I alla fall. Eh, om vi tittar upp till här så har vi all information radad i form av tabeller. Så Tabeller är ett fantastiskt bra sätt att visualisera information på. Som människor skannar vi av tabeller ganska, ganska snabbt och effektivt faktiskt. I Wordpress så har vi ju en inbyggd editor och den här editorn stödjer inte på riktigt att göra tabeller men det går att göra tabeller i Wordpress i alla fall. Vi har ju kommit förbi punkten där tabeller är no-no tycker jag för tabeller är bra att presentera viss information på. Det finns ju en inbyggd editor i Wordpress. Ni vet den som man brukar använda. Men det finns många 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 alternativ till den där editorn. Nya editorer till Wordpress kommer i form av plugins och man kan installera ett plugin för att få en annan editor. Så är man inte nöjd med den editorn som följer med Wordpress är det inga konstigheter överhuvudtaget att använda en annan editor. Så för att slippa att trycka, trycka på den här knappen om att editera HTML-kod så finns det mycket alternativ vi kan använda oss av. Elementor, om vi tar och pratar om elementor lite grann. Elementor är ju ett alternativ till den här inbyggda editorn som vi kan använda oss av. Elementor kan ju hjälpa till med kanske framförallt layout och design av många saker på en sida. Tabelldata kanske inte är det första man kommer att tänka på men exempelvis så har vi en editor som heter editor, och Secoeditor. CK CKEditor bygger ut funktionaliteten som finns i alla fall i den inbyggda WordPress-editorn och gör det på det här sättet. så Med hjälp av ck-editor exempelvis. Det finns många, många, många andra editorer men det här är ett exempel i alla fall på en editor som utökar funktionaliteten som du har i Wordpress från början så att säga. En annan bra grej som har med navigation att göra. Istället för att förvänta dig att någon gör något, föreslå. Låt oss säga, vi har ett exempel här. Vi har en post med en rubrik på och så kommer det lite text där. Istället för att förvänta dig att folk antagligen vill läsa om någon annan för oss, eller istället Istället för att du förutsätter och tror och hoppas att någon ska läsa en relaterad bloggpost. Skriv ut det istället. Till den här bloggposten som handlar om muffins så har jag även gjort recept som handlar om sju sorters kakor. Så föreslå länken till där du pratar om sju sorters kakor. Tänk på att du har kraften att använda dig av taggar när du använder Wordpress. När du har skrivit någonting så har du säkerligen placerat den här i en kategori. Den kategorin, plocka ut de tre mest lästa sakerna i den kategorin och visa upp dem som länkar där exempelvis. Så tillsammans med Wordpress, den kraften som finns i Wordpress. Är du på en sida så kan du ganska lätt låta folk komma till närliggande saker. Föreslå vad folk ska läsa härnäst. Tänkte skulle ta och prata lite grann om sökfältet också. Det har många gånger i forskningsartiklar bevisats att uppe till höger är där vi vill ha sökfältet. När man letar på en sida efter ett sökfält så är det uppe till höger vi förväntar oss att hitta det här sökfältet. Så att ha en sökruta på en sida är jätteviktigt och lämpligast är att ha denna sökruta uppe till höger. För det är där först och främst som vi människor letar mentalt efter en sökruta. Om sökrutan inte är uppe till höger då får vi börja leta på sidan och då kanske vi struntar i att söka. Kanske vi scrollar och sen struntar vi i det istället så uppe till höger. Mycket bra ställe att använda sig av för att placera en sökruta. Tänkte vi skulle ta och prata lite grann om kolumner också. Jag har många gånger tidigare sagt att allt på webben är fyrkantigt och det är helt sant. Kolumner är någonting som är jätteviktigt vad det gäller webblayout. Om vi ska skriva ut text exempelvis så vill vi inte ha hur långa rader som helst. Vi vill inte fylla skärmens bredd med text för då kan vi inte läsa texten, den blir alldeles för lång. Vi gillar att läsa saker och ting i kolumner och det finns en god anledning till varför varenda dagstidning på jorden använder sig av just kolumner för att presentera sin skrivna text. Så Kolumner är ett väldigt bra sätt att placera eller att strukturera upp sin information på. Om vi tittar på ett fruktansvärt exempel. Det här är absolut ingen tabell. Här har vi snarare öar av information och naturligtvis blir det helt omöjligt att hitta någonting i den här. Den här typen av layout fungerar om det är bildgalleri som vi vill visa upp. Då ser det kul ut att ha lite olika storlekar, former och placeringar av bilderna. Det funkar om det är bilder som vi ska presentera i form av ett galleri. Men för det mesta, för informations skull, så funkar det här inte. Det här är inte ett logiskt sätt att läsa för oss. Så kolumner är ett bra sätt att göra det på. Och när ni gör kolumner så finns det ett magiskt tal och det magiska talet är tre. Tre kolumner är ett väldigt bra sätt att layouta saker och ting på. Just trean är ett magiskt tal vad det gäller antalet kolumner. Och varför inte ta och kika på lite exempel på just Talet 3. Om det är någon som har sett den här webbsidan någon gång, Facebook.com. Tre stycken sa vi var det magiska talet och vi kan väl kolla. Där har vi kolumn nummer 1. Där har vi kolumn nummer 2. Och där har vi kolumn nummer 3. Magiska talet är tre och det använder Facebook exempelvis av. Tänkte vi ta och kolla på ett annat exempel. Den här webbsidan. Ska vi se om den uppfyller äh, Magiska talet är tre kategorierna. Ajamensan, där har vi första kolumnen. Andra kolumnen. Och tredje kolumnen. Så det magiska talet är tre. Tre stycken kolumner är det som vi gillar. Tre stycken kolumner ger oss möjligheten att kunna strukturera upp information i tanke. Jag tänkte att vi ska ta och kika på ett exempel till. Det här exemplet handlar lite mer om texter och bakgrundsfärg kontra textfärg. Det är absolut ingen nyhet för er hoppas jag men kontrast mellan bakgrund och text är jätteviktig. Med dålig kontrast så kommer vi inte att kunna läsa riktigt. Om vi tar längst upp så har vi en textmassa på en vit bakgrund. Här har jag en gråaktig text på vit bakgrund. Funkar okej. Okay. Längst ner har jag en ljusgrå text på vit bakgrund. Jag vet inte ens om ni ser det. Men det där funkar i princip inte. I mitten har vi kolsvart text på kritvit bakgrund. Det är den högsta kontrasten vi kan hitta. Och Det är väldigt, väldigt lätt att läsa det här. Ett likartat alternativ skulle vara att ha en svart bakgrund med vita bokstäver. Hade också funkat det. Vi hade i båda fallen fått i alla fall väldigt bra kontrast. Om vi har eh, rosa text på röd bakgrund så inser ni själva att det där vi ger en väldigt dålig kontrast om vi har två färger som i färghjulet ligger skapligt nära varandra. <coughs> Sorry. Har vi två färger i färgjuret som ligger ganska nära varandra så blir kontrasten dålig. Och Dålig kontrast vill vi helst inte ha. När det gäller webblayout så är det inte helt ovanligt att man vill ha någon form av bakgrundsbild och jag är väl ingen större motståndare till bakgrundsbilder. Men tänk på kontrasterna. Så låt oss säga att du har en fotbollsplan som bakgrundsbild och skriver text på det där. Har du mörkare grässtrån så kommer texten att bli väldigt bökig att läsa. Så i sådana fall så skulle jag mycket väl kunna ha en gräsmatta som bakgrundsbild. Men där jag har text så ge texten en låda att ligga i. Låt lådan med text ligga ovanpå din kära fotbollsplan. Som gör att du helt sonika får kontrasten mellan bakgrunden och texten. Den här kontrasten är jätteviktig för läsbarheten. Dålig kontrast gör att även om du har valt dina adjektiv med omsorg så kommer folk inte att se dem eftersom de inte läser det helt enkelt. Kontrast. Superviktigt med kontrast. Tänkte vi skulle kika lite grann på bildgallerier och närmare bestämt thumbnails som man kan använda till Bildgalleriet. Det finns många rapporter som berättar att när du använder dig av thumbnails till ett bildgalleri så tycker vi människor om fyrkantiga thumbnails. Vi vill inte ha thumbnails som är landscape eller porträtt. Vi vill ha fyrkantiga thumbnails. Sedan så kan du som i det här fallet såklart layouta det hela så att allting kommer i plydliga rader och kolumner. Eller om du vill så kan du naturligtvis stöka till det där lite grann så att det blir lite mindre ordning så att säga på det hela. Men fyrkantiga thumbnails det tycker vi om. Bilder som är små tycker vi människor om att ha just fyrkantiga helt enkelt. så eller fyrkantiga, fyrkantiga. Jag hoppas ni fattar. Alla bilder är väl typ fyrkantiga, men vi vill ha rektangulära bilder. X och Y ska vara samma. Förstår ni? Ja, förstår till och med jag tror jag. När vi har fyrkanter så tar vi och pratar lite grann om thumbnails till bildgallerier här. Så om man tänker på saker och ting som vi tittar på hela dagen. Om vi tittar på skärmen som vi har framför oss kanske nu. Om vi tittar på tvn som du kanske sitter framför. Eller fotografier i fotoalbummet eller telefonen eller ett fönster eller... Det som binder de här samman är att alla de här är rektanglar. Rektanglar är i princip det enda sättet vi har att välja på när det gäller just att göra webblayout. Vilken sida som vi än kikar på på internet, vad vi än tittar på på internet, så är det fyrkanter. Allting på internet är designat utifrån fyrkanter. Det här är ett faktum att vi kan inte ha någonting som är trekantigt på en webbsida. Vi kan inte ha någonting som är runt på en webbsida. Allt på en webbsida är fyrkantigt. Vi kan lura oss att tro att det inte är runt, eller att det inte är fyrkantigt. förlåt. Vi kan lura ögat lite grann genom att ha en bakgrundsbild som är kanske trekantig. och Har då resterande delen av bilden eh, samma färg som bakgrunden så ser det ju liksom trekantigt ut. Men eh, glöm inte att allt på webben är fyrkantigt. Sen kan vi luras lite grann och få se ut som om det inte är fyrkantigt. Så allt på webben är fyrkanter. och Det är helt okej. Okay därför att det är så många saker runt omkring oss som vi är vana att titta på som är just fyrkanter. Så Det funkar helt enkelt att ha saker och ting i form av fyrkanter. Sådär, då har vi pratat lite om det också. Så vi har lärt oss jättemycket än så länge. Men, icke fullärda på UX. Så Vi fortsätter igen om en liten stund. Tack så länge.